Oh, it's still... Oh, kungdricka! President Payne! Vaban, man! Oh, the pizza slice for me! Det är ingen liten pizza. Den är iskall! Fuck off, den lägger kylskåpet ett moment. Vad är det nytt? You made it. What? Advance, man. Du måste åka typ fyra. Men det är lite fränt. Man, det är lite grej. What the fuck är det här? Epic vlogg! Det syns ingenting där uppe, lys. Bro. Jag ser ingenting när du lyser upp. Bro, I come up. Men varför jag kom ju upp, Frank? Oh, Pokémon! Frank, det där är top 10 Monkey-bomen. Nu syns det inte här längre. Discovering fire. Nu säger han att vi åker. What is going on, man? What is that dude? Bro, is it cool moment? Oh no! Why you gay, man? Why no, you're the gay one, man. You're the loose. No. Why do you say that? Oh, are you the Thailander? What? Frank, no. Bro, you Thailander confirmed? Yeah, bro. Can I discuss any Fan vad gej är det här? Vad är det med böken? Böckesbö! Jag vill bara dra den där jävla snör. Why do you do it? Det här blir med min vlogg. Vem är strålade Efa? Du, han, jag.